Ja, på turné och hamnat i Bollebygd. Berätta, vad ligger bakom det här? Vi är ju ett mobilgalleri som kommer från Umeå från början. Och där har vi varit nu i nästan 2 år. Och så har vi gått ut vår utbildning då på Umeå konsthögskola och kände att det var ett bra tillfälle att ta med galleriet och dra vidare runt i Sverige. Och idag är vi här på Bollebygd. Och så har ni en Bollebygdsbo med er också? Ja, Dennis Delver som vi har träffat då i Umeå. Vi gick på samma utbildning och då tänkte vi att det var kul att få komma hit. Han har pratat mycket om Bollebygd. Dennis har hittat en ganska fin plats, eller hur? Ja, verkligen. En jättefin plats. Väldigt spännande med det här fina huset och också det här gamla fängelsehålan och parken här. Så det är väldigt roligt. Jag har ju pluggat 3 år uppe i Umeå, på Umeå konsthögskola. Och färdig nu, så tog examen i maj. Så nu så passar vi på att då ha en utställning här. I och med att jag har flyttat hem till Göteborg igen så skulle det vara kul att just göra någonting i Bollebygd. För de har ju velat besöka lite mindre orter. Och så ett tillfälle att komma hem och göra någonting i hembygden. Vad du har gått konstskola, vad innebär det? Är det att du målar eller gör något speciellt hantverk eller ligger det på det teoretiska planet? Vad heter det? Konsthögskolan, den består ju då att allas utbildning, den blir ju väldigt individuell. Så man blir intagen på intagningsprov. Och där då att, som min skiljer sig från alla andras utbildningar på så sätt att jag är intagen för att lära mig min personliga utveckling på bästa sätt. Så att det är inte bunden till något så här medium om man målar, gör skulptur, vissa jag håller på med film. I och med att skolan är ganska liten, det är ju 70 elever då på 5 klasser. Så ja, för att kunna erbjuda studenterna just den här individuella utbildningen. Vad betyder den lite mer konkret för dig då? Utbildningen? Ja. En tid och plats att kunna utveckla dem. Just så här, ja men tekniker jag behöver kunna så att det är så här nu i efterhand inte blir ett problem att så här, lära mig alla materialkunskaper och ja. Materialkunskaper inom vad då? Inom alla möjliga sorters, inom måleri, inom skulptur, inom fotografi, film och screentryck så att inte det, inte så här, just kunskapen om materialet skulle vara som själva hindret för mig sen när jag då blir mer verksam, som mer ja, verksam konstnär. Så nu är det upp till dig att hitta din nisch så att säga. Ja, och testa på och så här, jobba på och se vad det tar den. Vad får de se när de kommer hit i Aronssonska parken som ni har valt att kalla den? Det, förutom då skulpturparken som jag och vad heter det, mina klasskamrater då har byggt upp här så kommer de även se, finns en del i ett videoprogram med konstnärer som visar filmer inne här i galleriet som kommer rulla, som folk har då sökt in med. Så att utöver skulptur och ja, skulpturen så är det då filmprogram.